Hej, Mats Björkman här. Det här är ingen ordinarie Spanien just nu, utan jag tänkte att det kanske är hög tid att jag presenterar mig själv lite närmare. En del av er känner mig och min karriär kanske, men många undrar nog vad det är för en filur som sitter och analyserar händelserna i Spanien varje dag numera genom en vlogg. Och därför så tänkte jag att berätta lite grann min bakgrund. Och närmast ligger ju då mitt arbete i dagsläget med att driva tidningen Sydkusten, vilket jag har gjort tillsammans med min lillebror Rickard Björkman i snart 30 år. Den här tidningen den grundades i oktober 1992 och jag kom in ett år senare som anställd först och sedan fick jag ta över hela verksamheten. Och den har jag drivit tillsammans med min bror. Och vår uppgift är alltså att informera om vad som händer i Spanien och inom svensk kolonin och även inom den skandinaviska kolonin i sin helhet i Spanien. Precis som Pablo Picasso och skådespelaren Antonio Banderas också för den delen, så är jag faktiskt född och uppväxt i Malaga. Den här bilden den togs när jag lämnade kliniken Limonar bara några dagar efter att jag hade fötts i juli 1966. Den här bilden här har åldrats lite illa, inte bara för kvaliteten utan man känner en liten rysning om man vet om idag vilka fruktansvärda händelser som skedde under Franco-tiden och även i början utav demokratin med att väldigt många barn faktiskt rövades bort från felaktiga mödrar. Och inte minst nunnor var inblandade i den här verksamheten och det var faktiskt nunnor som var med och förlöste mig. Men jag hade väl turen att jag var från en anständig familj även om den i det här fallet inte var katolsk då. Jag är i princip uppväxt på stranden i Torremolinos, i La Carriola. Vi bodde i Montemar Alto mina första år. Vi hade hyrt ett litet, min familj hyrde ett lanthus utav en finsk man faktiskt. Och min far, Lars-Erik, han var Spanienchef för Vingresor och Klubb 33. Och min mor Lena, hon arbetade också i resebranschen. Det var så de lärde känna varandra och det var anledningen till att de bodde i Spanien och att både jag och mina två yngre syskon Rickard och min syster Susanna, vi föddes och växte upp här i Spanien. Jag gick i spansk förskola i Torremolinos och sen när jag var 7 år då började jag faktiskt i svenska skolan i Fuengirola som bara hade funnits i drygt ett par års tid. 1973 blir det så, nej ska vi säga 72 blir det, så började jag i skolan i Fuengirola och då skulle jag egentligen ha börjat ettan, men jag kunde redan läsa och skriva eftersom jag kom från spansk förskola, så då sa de att då kan jag lika väl börja i tvåan. Så jag hoppade över ettan, har alltid gått ett år före därför. Kan ni se mig här på bilden? Jag är längst ut till höger där. Sedan flyttar familjen till Sverige när jag är 9 år gammal. Det här blir en väldigt traumatisk upplevelse för mig faktiskt. Spanien och Sverige var väldigt skilda kontraster här i mitten på 70-talet. Där kommer jag att gå ut grundskola och gymnasium. Sedan så när jag har gått ut gymnasiet så vill jag gärna direkt tillbaks till Spanien. Så jag skriver in mig på universitetet i Madrid. Och där kommer jag att läsa spansk historia och litteraturhistoria och geografi, konsthistoria etc. Och det går så pass bra så jag får faktiskt hedersdiplom. Jag får högsta betyg i alla ämnen och får hålla ett särskilt tacktal inför alla rektorer och lärare och de 120 elever som gick i den här internationella kursen på Universidad Complutense i Madrid. Så fort jag får möjlighet och efter att jag har avslutat vapenfri tjänst faktiskt som jag gjorde när det fortfarande fanns värnplikt i Sverige. Jag tjänstgjorde på Röda Korset och var instruktör bland annat i första hjälpen. Men så fort jag klarat av det och var så att säga fri, då tog jag värvning som reseledare. Det var det lättaste sättet att få komma tillbaka till mitt älskade Spanien. Så jag blev reseledare för fritidsresor i det här fallet.
konkurrent till min fars vingresor faktiskt. Det blir så där i livet ibland. Och jag börjar som hotellguide i Magaluf av alla platser på Mallorca. Där har ni mig. Knappt 21 år gammal börjar jag som reseledare. Och det kommer att bli många säsonger faktiskt. Jag kommer att jobba flertal säsonger på Lanzarote, där jag kör inte minst dagsutflykter. Jag jobbar på Costa Blanca, både i Benidorm och här bilden är från Guadalest. Även faktiskt i Torrevieja som hotellguide. Sedan så har jag faktiskt varit guide även i Marbella faktiskt på Costa del Sol. Och sedan så söker jag mig lite längre bort. Jag bryter det här med Spanien för ett ögonblick och prövar på att lära känna andra länder också. Så jag var med och startade Trinidad and Tobago faktiskt. Vi arbetade på Tobago första säsongen som det startade vintern 1990. Sen har jag varit temareseledare, kulturguide. Jag har kört rundresor både i antikens Turkiet inkluderat Istanbul, och jag var faktiskt med och startade rundresan i Dominikanska republiken där jag bland annat fick tillfälle att berätta om och följa Columbus fotspår. Det var mycket spännande. Jag har även kört temaresor i Portugal, i antikens, eller okända Portugal heter den här rundresan. Jag var stationerad i Estoril faktiskt. Och så har jag kört runt om i Spanien också, i det klassiska Spanien. Två veckors rundresor till och med faktiskt för tema. Sedan slutade jag som reseledare och jag arbetade under världsutställningen i Sevilla på den svenska paviljongen. Och där passade jag på att guida även grupper som kom på besök. Det var sex väldigt spännande månader 1992 under världsutställningen där. Så etablerar jag mig i Marbella där jag har befunnit mig sedan 1993. Och där kommer jag alltså, som det mesta i livet så kommer jag faktiskt in lite på bananskal i det relativt nystartade bolaget Sverige Nytt Sydkusten som det hette på den tiden. Som inte gick så där väldigt bra ekonomiskt, och då fick jag erbjudandet att ta över det själv istället. Och så kom verksamheten att växa så småningom och jag fick tillfälle att värva min lillebror Rickard som hade följt i mina fotspår och även arbetat som reseledare i flera säsonger. Och tillsammans så kom vi då att bygga upp det som var en månadstidning sedan Sydkusten, och sedan blev det en kvartalstidning och väldigt många tjänster på internet. Samtidigt som jag drev Sydkusten själv så var jag även ansvarig för det svenska radioprogrammet som på den tiden hette Radio Solimar och som sändes via Onda Cero Marbella. I nästan tre års tid så sände jag varje vardag en timmes informationsprogram och nyheter från Onda Cero. Och min kontakt som jag har behållit med dem har även lett till att jag senare även har varit debattör på det spanska programmet, för det internationella finns inte kvar längre. Men i spanska Onda Cero så har jag regelbundet, och även i andra radiostationer här i Marbella, så har jag blivit inbjuden ibland att debattera från en utlännings synvinkel. Under min tid som journalist, redaktör, så har jag fått tillfälle att verkligen följa på nära håll utvecklingen i Spanien, och en del skop har det blivit genom åren. Jag kan inte låta bli att nämna när jag fick en exklusiv intervju med Marbellas dåvarande borgmästare Jesús Gil y Gil inför valet 1999. En väldigt kontroversiell person, Jesús Gil. Och jag fortsätter än idag i den möjligheten jag kan att närbevaka vad som händer i Spanien. Här fick jag tillfälle härom sistens att samspråka med nuvarande ledaren för Ciudadanos, Inés Arrimadas. Många på kusten känner mig och följer mig personligen genom mina föredrag. I mer än 10 års tid så har jag hållit regelbundna föredrag, inte minst för olika föreningar på kusten. Jag brukar ha en vårsäsong och en höstsäsong. Och framförallt så brukar jag tala om den aktuella situationen i Spanien och ta upp de senaste nyheterna och gå in lite mer på djupet. Men jag har även temaföredrag som är lite längre och som handlar exempelvis om Franco-tiden, inbördeskriget och Franco, eller om tjurfäktning bland annat har jag föredrag. De brukar vara väldigt välbesökta och uppskattade. Jag får fantastisk respons.
Nu får vi se hur det blir inför hösten här med de här coronatiderna som vi har. Men på ett eller annat sätt, förr eller senare, så hoppas jag återuppta de här föredragen. Jag har som chefredaktör för Sydkusten bland annat äran att varje år få överräcka utmärkelsen Årets svensk på Costa del Sol till någon person som befinns ha gjort någonting signifikativt för svenskkolonin. Den här utmärkelsen har vi alltså delat ut nu i mer än 27 års tid. Den här bilden är från 25-årsjubileet när vi samlade alla dittills och fortfarande levande pristagare. Och då var det Rosmarie Wiberg som var SVE-ordförande som fick det här priset. Som chefredaktör för Sydkusten har jag även fortsatt med utflyktsverksamheten. Vi har genom tidningen arrangerat en mängd evenemang, framförallt golftävlingar, men även utflykter faktiskt, inte minst till Skänprovinsen. Har vi gjort flera temaresor, tredagarsresor där vi bland annat har fått uppleva i egen person olivskörden. Fantastiska upplevelser. Och på gamla dagar så har jag faktiskt fått ny kontakt med temaresor med min gamla, mitt gamla företag. Och jag kör från tid till annan så kör jag en och annan rundresa i Andalusien faktiskt. En veckorundresa där vi besöker alla de klassiska platserna Granada, Córdoba, Sevilla, Cádiz och Ronda. Och det här är en av mina grupper som jag har haft de här senaste åren. Privat, när jag har fritid, vilket jag inte har så väldigt ofta, jag är egenföretagare, jag arbetar väldigt mycket, men när jag kan, och sedan några år tillbaka, så är min stora passion trekking, att få vandra i naturen. Och jag har upptäckt den andra sidan utav Malaga-provinsen, inte minst, som är helt fantastisk. Och det har bland annat lett till att vi i tidningen har den här artikelserien om Andalusien till fots, där jag kan få återge flera utav de här fantastiska vandringslederna som finns, inte minst i Malaga-provinsen. Och en koppling till det, det är till att jag för några år sedan började vandra pilgrimsleden från Sevilla i det här fallet till Santiago de Compostela, den så kallade silverleden eller Via de la Plata. Och den har jag gjort successivt sedan 5 år tillbaks. Och i våras så skulle jag ha kulminerat den genom att anlända till Santiago de Compostela och ha klarat av 85 mil till fots. Men nu kom coronan i vägen, så jag hoppas att så snart det är möjligt att få avsluta detta som är en livsupplevelse. Det är inte bara jag har ju naturligtvis en familj också. Min familj är spansk. Jag har ett eget litet harem i form av 4 stycken kvinnor som jag bor med. Nu är faktiskt en utflugen ur boet. Eva, hon har flyttat ihop med sin pojkvän i Malaga. Mina 2 äldsta döttrar, Ada och Eva, de har just avslutat sina studier i ekologi, i miljölära på universitetet i Malaga. Sen har vi min yngsta dotter Sara som just har fyllt 20 år och som har autistiskt syndrom. Med allt vad det innebär. Det innebär att Sara klarar sig inte själv helt och hållet, utan vi får ta hand om henne. Men hon är också en riktigt frisk fläkt i familjen. Och det kan vi inte minst säga om min hustru Carmen också, som är från en by i Cádiz-provinsen och som har utbildat sig till undersköterska och arbetar i dagsläget på akuten på sjukhuset i Marbella och verkligen är nu i frontlinjen här i arbetet mot coronan. Och så min företagsfamilj då, den är liten men nätt. Till min bror Rickard så har även nu på våren sällat sig Karin Osvaldsson som arbetade för oss en större del utav 2000-talet, så var hon reporter hos oss. Och nu så har coronan faktiskt fört oss samman igen. Så nu arbetar Karin på nytt för Sydkusten, vilket är väldigt roligt, och har kunnat hjälpa oss att utveckla och bredda vår verksamhet. Och inte minst SK Premium som ju vi har nu lanserat den fasta versionen från och med hösten 2020. Så, det var lite grann om mig själv, och för er då som har undrat vad det är för en filur som sitter där och analyserar Spanien. Jag är alltså född och uppväxt i Spanien. Mitt första språk var faktiskt spanska, så jag står med en fot i varje kultur. Tack för att du orkat lyssna.